Hej på er och god morgon och välkommen till en vlogg. Alltså, oj, vilken knapp det är. Jag har inte gjort en vlogg på så länge för att vi har sysslat mycket med lägenheten och kalenderöppningar och sådär. Men nu är det dags. Så att jag har precis gått upp och satt igång kameran. Klockan är 09:58, det är lördag den 5 december. Och idag, mina vänner, så händer ju något väldigt, väldigt speciellt. Du får lyssna, det är inga problem. Han ska lyssna på trav. Idag, hörni, så ska ju vi hämta Alfons lillebror Kasper. Och det ska ju ni givetvis få hänga med på. Men innan så ska vi öppna dagens kalender. För jag fick en kalender av Kix. Så om ni ser det här, tusen tack. Jag har fått en julkalender, eller en adventskalender. Så trevligt. Nu ska vi se. Här har vi det. Jag älskar att jag använder liksom, vad säger man, sådana här pinnar för att öppna. Vad är det här? En face cleanser. 100% vegansk. Nice. Det var faktiskt kul. Så vi ska åka om en timme. Så jag ska ta och sminka mig lite granna. Vi ska åka 11, men vi ska vara där klockan 1. Men det tar en och en halv timme att åka dit. Så att vi har typ en halvtimmes marginal utifall att vi kör fel eller för att vi ska köpa något att äta. För att, ja, vi behöver ju mat också. Jag ska börja med att blöta min beauty blender. Hej gubben! Är det din dag idag? You don't know what's waiting. The best is yet to come. Eller hur, Alfons? Jag ska slänga på mig en ansiktskräm. Bara. För att, alltså, min hud har ju varit lite hejkon bacon. Den behöver återfuktning. Och jag använde den här. Den är från Starskin. De är cruelty free. Skitbra. Detta är deras glow all day. Oj, du är här uppe på handfatet, lilla gubben. Här har vi storebrorsan. The big brother. Vill ni se mer av Alfons och Kasper i framtiden, följ hans Instagram. Där Kasper kommer vara med. Men det är Alfons Instagram. Där man får följa hans liv med sin lillebror. Eller hur? Okej. Nu måste jag. Köp. Lugn. Jag ska göra en iskaffe snabbt. Så himla mörkt alltså. Okej. Glassugrör. Alltså, den bästa uppfinningen jag varit med om. Alltså jag köpte typ ett 4-pack för 30 spänn. Och tänk vad mycket man har lagt tidigare på liksom plastsugrör. Alltså snälla. Och de här kommer hålla i resten av mitt liv typ. Och de känns alltså så mycket mer fräscha att dricka ur. Kom, storebrorsan. Vill du ha vatten? Har du druckit mycket i natt? Jag har börjat kolla på The Crown på Netflix. Jag har alltså i så många år varit skitintresserad av kungligheter. För att det är verkligen, alltså det är verkligen en helt annan värld. Och det är det som är så himla kul då att följa. Så att jag har ju lyssnat på, först så var det ju kungligt som fanns på Aftonbladet TV. Varje vecka kom det ett avsnitt med liksom nyheter om vad som händer i kungafamiljen. Inte bara i Sverige men även utomlands. Men sen så har ju de nu en podcast istället. För de slutade på Aftonbladet TV, men det är fortfarande Aftonbladet som har den. Så att då lyssnar jag på den podcasten. Och så lyssnar jag även på, vad heter det, Kungligt Doku. Då är det lite såhär små dokumentärer. Nu ska vi se, jag behöver hårklämma. Och så börjar jag ju nu kolla på The Crown. Nämligen. Och det är riktigt, riktigt bra alltså. Om jag ska säga att jag har förebild. Alltså där är 100% Diana.
För att hon var så savage och jag älskar henne. Alltså en riktig så här kvinnlig inspiration. Och alltså ni fattar inte hur många dokumentärer och sånt som jag har kollat på genom åren med henne alltså. Uff, och hennes stil. Uff. Och det var verkligen så här en tragedi liksom vad som hände henne. Och det är så himla surrealistiskt. Alltså fatta att det hände. För att liksom hon typ verkligen startade ju det här med liksom paparazzis. För det fanns ju inte på det sättet innan, för att man kunde liksom inte få tag i att köpa egna kameror. Men sen så då när vem som helst kunde gå och köpa en kamera, då började folk förfölja Diana. För att alltså jag tror inte man förstår hur stor och känd hon var, för att hon var verkligen känd över hela världen. Men på tal om något annat nu, idag ska vi hämta lilla Kasper alltså. Vi har ju väntat och längtat så himla länge på det här. Och det ska bli så roligt. Då är då planen. Vi ska åka klockan 11. Var det där klockan 1? Och saken är den, hon som har fött upp Kasper. Åh, nu kommer inget. Så. Hon som föder upp Kasper, hon är nämligen i riskgrupp. Så att det ska gå väldigt snabbt mötet. Vi ska ta det på altanen. Så att i och med det så kommer inte jag filma liksom när vi sköter papperna och det, utan det ska bara gå snabbt och flytta på för att det inte ska vara några risker för henne helt enkelt. Men jag kommer ta med min kamera under resan och såklart. Jag kommer ta min lilla kompakt kamera. Men sen när vi kommer tillbaka hem så kan jag byta över till den här kameran igen. Till er som inte vet då så ska vi hämta upp en ragdoll. Vi har en ragdoll sedan tidigare som heter Alfons. Och han ska få en lillebror. Han behöver en lillebror. För att han älskar andra katter. Och Kasper, han är ju då en ragdoll. Alfons, han är ju blue bee-collar är han. Så att han har en vit triangel mitt i ansiktet. Åh, det kliar på näsan. Medan Kasper, han är blå color point. Så att han är grå i mitten istället för att vit i mitten liksom. Så att han blir liksom som en reversed Alfons, vilket är skitgulligt. Och vad vi har hört så är den där lilla Kasper otroligt lekfull och framåt. Och det var ju Alfons också. Så då vill vi matcha upp det liksom. För att det är inte gott att ha en tillbakadragen katt i och med att Alfons är så framåt. Så ja, det är väl det jag har att säga just nu. Något jag också bara vill ta upp gällande den här pandemin. Det är så viktigt att följa restriktionerna, följa vad Folkhälsomyndigheten har att säga och vad exempelvis statsministern säger när han går ut med grejer. Man ska inte ta och följa vad influencers säger och tycker om pandemin. Man får tycka hur mycket man vill, men det är så risky att sitta och prata och få sina följare att ändra åsikt typ. Så jag vill bara point it out. Kan ni stanna hemma? Stanna hemma. Det är inte hela världen att ha lite hemmakvällar ett tag. För att man kan inte gå runt och klaga på att det är en pandemi om man inte rannsakar sig själv och ser till att man följer restriktionerna och inte tar onödiga risker liksom. Behöver man inte vara i en folkmassa ska man inte vara i en folkmassa. Nu för julhandel, man kan handla på nätet, funkar jättebra. Man behöver inte sitta på fik och sådana saker. Man kan fika hemma och man behöver inte sitta på restauranger. Laga mat går jättebra att göra hemma. Eller att man köper hem mat via bud. För det är ju ett skitbra sätt att kunna supporta restaurangerna genom att beställa takeaway. Och de har ju verkligen gjort det säkert så att, ja men typ när vi har beställt hem någonting, då lämnar de det vid dörren och plingar så har de redan gått. Så det är ju jättebra. Så på så sätt kan man ju fortsätta stötta och så. Och sen, man behöver ingen utekväll. Nu har jag bytt kamera! Jag vet inte var jag hoppar här, jag har inte använt den på skitlänge. Jag vet inte, alltså fokusen är inte bra på den alltså. Härligt när det är den nyaste versionen och den är sämst. Nu ska vi se. Jag tänker, för att först tänkte vi såhär, ska vi ta den filten som jag haft Alfons i, eller liksom som han har när han åker. Och då tänkte jag, nej han behöver inte sitta och lukta på Alfons doft hela vägen hem. Så jag tänker att vi ska ta en handduk bara. Det blir bra, Karlis. Ja, så måste vi köpa en riktig.
Ja. Alfons, är du taggad? Här har vi miniburen. Som Kasper ska åka i. Så då. Nu drar vi. Nu ska vi se. Vi släcker henne. Ja. Vi har så mycket grejer med oss. Så nu får vi en sån här vacker undervinkel. Hej då, Alfons. Hej då, jag vet inte om det är fokus, men hej då. We're going on a trip in a fair rocket ship. Eller sjunger de favorite rocket ship? Jag vet inte, jag kan inte. Du, little Einsteins. Climb aboard, get ready to... Aboard? Nej, jag vet inte. Jag slog i huvudet. Jag som har satt mig i den här bilen 1000 gånger. Jag slår i mig här. Det är nervositeten, mina vänner. Så vi ska ju nämligen åka till Åseda. Ja. Aldrig hört talas om. Men det ligger ja, bara rätt uppåt från Karlskrona. Let's hit the road, my friends. My friends and fellas. Vi hittade till slut en mack här. Det såg lite mörkt ut ett tag för vi har inte ätit någonting. Så vi tänkte, ja men det kommer väl en bemannad mack. Så vi kan köra korv. Alltså det är verkligen ett hav av ketchup på den här. Hur 17? Och jag har helt vita kläder typ. Men jag måste få bort lite. Ja men du har ketchup där. Lisa. Classic Lisa. Vad är klockan nu ens? Klockan är... Hur äter din korv nu innan du droppar på dig? Det handlar om att jag är ett barn. Ja, du är ju ett barn. Klockan är i alla fall 12:30. Och vi har 20 minuter kvar. Så att vi kommer vara där prick sen. När vi har ätit upp. Så det är ju skitbra. Det är så märkligt för varje gång man kör på den här vägen upp mot Kosta. Så är det så dimmigt. Fast nu är det inte jättedimmigt. Men det är ju alltid dimmigt när man kör. Eller vi har bara kört här 2 gånger. Så jag har inte så mycket att säga. Men när vi, för vi var på Kosta för typ något år sedan. Och alltså vi såg ingenting när vi körde. Mm. Det var sjukt faktiskt. Nu hörni har vi bara 2 minuter kvar och som jag sa tidigare så kommer inte jag filma liksom själva mötet och så för det ska gå snabbt och smooth och så. Så jag tänker helt enkelt att vi hörs sen när, jag vill nämligen säga Alfons, när lilla Kasper är i bilen. Så kul. Ja. Det här gick ju väldigt fort, alltså klockan är 10:50, typ 12:45 och vi är redan klara. Han sitter där bak. Lille Kasper, han är ju tyst nu ju. Ja, det är bra. De hade massa så här katter, så han höll på att prata jättemycket för alla pratade med varandra. Det var jättegulligt när vi höll på att skriva papper och så. Hej! Little did you know what you have väntandes hemma. Ja. Ja. Han vill nog komma fram tror jag. Och ligga och sova med mitt knä. Det gjorde Alfons, alltså hela vägen. För att först han höll på att prata massa så då tog vi fram han. Och så låg han och sov i mitt knä hela vägen hem. Och då, alltså vi hämtade honom i Markaryd. Och det var ju 2 timmar. Så ja. We have a baby. A baby number 2. Hej liten. Tänker du här? Vänder du på dig nu? Hej liten. Är du på sår? Alltså han har svans. Eller rått svans. Det är väl liten rått svans. Han är väldigt såhär cool. Han är inte alls såhär eller såhär, alltså när han satt i buren då pratade han. Men nu när han fick komma upp då blev han såhär ja, nice. Oj, tyst. Det är så liten. Alltså
för det är någonting med kattungepäls. Alltså de är liksom nästan ulliga typ. Lite jag tror att det är din jacka även. Nej men han säger bara, det är min mamma. Äntligen är vi återförenade. Han är så ensam den här kameran. Den här lilla pojken är väldigt bestämd att han inte ska sova. Han ska sitta och titta. Jo, men jag förstår det. Tydligen är ändå en blå maskad. Alltså alla dessa namn. Vad är du för någon? Åh. Okej. Då förstår jag. Kanske vill ha det lite högre upp helt enkelt. Nu har vi kommit till Karlskrona och jag ska springa in och köpa lite mat till Kasper, bebismat, och sen så ska jag kika för de har lite leksaker och så. Jo. Men det har gått alltså väldigt fort att åka hem. Det gick skitfort. Mm. Ja. Så nu springer jag in och sen så åker vi hem till Alfons. Dörren öppnas. Välkommen hit. Lille bebis. Let the fun begin. Ja. Hej! Hej Alfons! Vi har med någon till dig. Vi har med någon till dig. Han märkte inte. Han har inte fattat den. Sätt ner sig. Oj, oj, oj. Har vi en kompis till dig? Ja, nu fattar han. Oj, oj, oj Alfons. Är det någon där? Oj, det är fegen. Oj, du som alltid är så framåt. Kom Alfons. Vem är det? Hej. Han typ redan glömt bort. Alltså. Han har redan glömt bort. Vem är det Alfons? Vem är det? Han spinner nu. Ja. Är det ingen som vågar gå fram? Är det jag och pojken där borta? Alfons heter han. Varför håller du på att spinna massa? Ja, de här två herrarna, de vill ju inte riktigt gå fram till varandra än. Men alltså de, ja, alltså såhär, det förvånar mig typ såhär för att Kasper, han är såhär, jag tror typ han tyckte det var nice när han såg Alfons. Bara, men fy vad bra att det är en annan katt här. Så Alfons, han ser ju så himla stor ut nu. När vi har den här lilla skiten. Så, här. En catnip-grej. Vi har hans papper. Jag köpte två olika mat. Här är den här mother and baby cat. Han är ju 3 månader. Den här ska man äta till som är 4 månader. Och sen så har vi den här som man äter till när han är upp till 12 månader. Och sen så har jag köpt några små leksaker så. Och sen en liten matskål. Kolla. Söt. Ja. Alltså Alfons, han är ju nyfiken. Han är ju riktigt, riktigt nyfiken. Men han är nyfiken, han är lite feg. Han är inte feg med de andra katterna. Nej. Jag ser bara för det. Ja, den är så liten. Ja, precis. Kanske därför. Ja, nu har han börjat gå runt här lite. Okej, nu. Nu är vi redo. Oj, oj, oj. Nu ska liten gå runt här. Vad har vi plockat med oss hem? Igubben. Igubben. Kan ni titta på varandra utan problem? Du känns jättestor nu, Alfons. Ja, nej, men vi får väl helt enkelt bara låta dem gå runt. Det lär väl inte hända så mycket. De får helt enkelt i lugn och ro gå runt och titta på varandra. Titta på omgivningen. Här har vi en hungrig själ. Alfons, var framme och verkligen sniffa honom i svansen.
Alfons, han är ju, alltså han är så himla rolig, för att han vill ju så gärna gå fram och leka med honom liksom. Så att han går fram och då säger Kasper till, så då backar han några steg, så väntar han en stund, så försöker han igen att gå fram, men då, ja, Kasper vill inte riktigt, men Alfons vill ju väldigt gärna. Och han frös ju ingenting, han vill bara fram liksom. Jag tror att Alfons typ fattar att Kasper är liten och därför ger honom space. När Alfons är med Karls föräldrars katter, då han bara hoppar på, för att de är ju, ja, samma storlek liksom, så då har han bara kastat sig på dem liksom. Riktigt gulligt. Och vi ska göra mat, vi är hungriga. Nu ska han testa igen. Närma sig fram. Han viftar ju på svansen, han vill ju så gärna. Ja. Ska du smaka på bebismat? Va? Äter han din mat? Det verkar inte som att det kommer hända så mycket mer än att de är i samma rum och kanske någon meter ifrån varandra ikväll. Han har börjat leka lite. Han har inte gått på toa än, men de har ändå lite avstånd från varandra. Det har gått väldigt bra. Men vi ska ta och typ kolla på film och sådär nu. Och imorgon så kommer Karls föräldrar på besök för att träffa Kasper. Så det blir perfekt. Så jag tänker att vi tar och hörs imorgon helt enkelt. God morgon på er och välkomna till dagen efter. Natten har gått bra. Kasper låg här i min arm under mesta delen av natten. Alfons, han låg ner med min fot. Ja, och så låg han på sitt träd också, men det brukar han göra. Ja, jag vaknade av att han låg på det. Ja, och sen vi typ, ja vad var det? 06. Ja, vid 6 typ så var Kasper vaken. Och då gick jag upp med honom. Och han åt så mycket. Alltså han bara satt och vräkte i sig mat. Och så drack han och sen så gick vi och la oss igen. Så vaknade du va? Ja, vid 8:50. Och då kissade han och åt igen. Han är ju hungrig liten pojke. De har ju inte börjat leka med varandra så. Det är rätt självklart. De är väldigt nyfikna på varandra, men sen när de kommer för nära varandra så blir det så här, nej, too close. Ja, för att Kasper, han utsätter ju sig för situationerna flera gånger liksom. Så att det är inte bara Alfons som bara går på Kasper, utan Kasper går ju fram till Alfons och vill ju titta på honom. Och sen så blir han rädd för att han har gått fram och så fräser han lite. Ja, det är så himla konstigt. Men Alfons kan inte släppa blicken på honom. Nej, alltså han kan inte. Alltså det var helt sjukt. För när vi låg och kollade på film igår, då låg Alfons på sitt träd. Och alltså man såg på honom, han var så trött. Och hans ögon, de höll på att slumra. Han ville verkligen ha ögonen öppna. För att han behövde bara sitta och titta på Kasper hela tiden. Vi har tagit fram den här rullen. Den har Alfons lekt i. Den tyckte han var kul. Han hade den när han var yngre, men sen så tröttnade han på den. Men nu har vi tagit fram den igen. Så kanske att den kan invita till lite lek. Planen för idag i alla fall är att på eftermiddagen så kommer Karls föräldrar att hälsa på. Men utöver det så händer absolut ingenting. Nej. Kasper, where's Kasper? Kasper, var du? Ja, han tror jag var där. Nej, men han kan ju gå på dass själv nu. Sitta med dass. Han gick till toan själv. Sitta med toan. He's a big boy now. Hej Alfons. Ja, oj, du börjar prata nu. Alltså, vet ni vad? Alltså jag var typ lite orolig för att alltså igår han sa inte ett ljud. Ja, alltså inte ett ljud, och liksom han sket i att lyssna på hans namn, för att han var ju så, alltså han ville ju så gärna kolla på Kasper och all uppmärksamhet var ju på Kasper. Men alltså han pratade ingenting, och Alfons, det vet ju ni, alltså han pratar ju så mycket. Nej,
han har annat för sig. Ja, jag menar ju det. Han pratar ju bara för att han vill uppmärksamhet. Nu har han fått uppmärksamhet utav en liten skit. Ja. Har du bajsat? Kan du gå på toa själv nu? Du vet vart den är någonstans, det är bra. Jag har för mig att jag igår öppnade luckan mer, men det kanske inte jag gjorde för att det står nu, eller det verkar som att jag inte öppnade gårdagens lucka. Jag kommer inte ihåg, jag skulle i alla fall öppna i videon. Jag kommer inte ihåg. Jo, för jag pratade om att jag hade en kids-kalender. Ja, jag vet inte, 17. I don't know man, men här är för igår i alla fall. Bedtime polish. Foot scrub. Pamper and restore tired feet after a long week. Ja, det var den jag öppnade igår. Ah, makes sense. Okej, okay. Jag blandade ihop. As usual. Och Karls föräldrar har varit här på fika och fått träffa Kasper. Och ja, alltså de håller sig på avstånd. Lite av dem, alltså de börjar ju leka men sen så säger de till varandra. Och sen så går de ifrån varandra typ. Det kommer ju ta 2-3 veckor tills de är helt bekväma med varandra och kan leka och hålla på. Så att vi ska ge dem det spacet och den tiden. Men det kommer bli väldigt bra. Alltså grejen att Kasper, han utmanar ju det lite han med. Han är ju lite kaxig och liksom går upp och så mot Alfons. Men sen när det blir för mycket då säger han till Alfons. Ja, det är lite roligt. Men jag tänkte i alla fall ta och avsluta den här videon nu. Så tyckte ni att det var kul och tycker ni att för 17 Kasper är söt. Ta och gilla videon och glöm inte att prenumerera. Så att ni inte missar när jag lägger upp en ny video. Ja, nej men ni får helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Säg hej då Kasper. Hej då.